tvåa i Sindelfingen, Tyskland nyligen. I en viktklass över din egen. Kvitto på formen är här, eller? Ja, det får man väl säga. Plus, alltid plus, som är väldigt stora och väldigt svåra att få runt. Men jag känner mig bra, jag kör bra matcher. Lite klant i finalen kanske, men det var... Konditionen fanns där, den vi letade efter. Och ja, det känns jättebra. Hur känner du inför VM? Tankar om det? Egentligen så försöker jag inte tänka så mycket på VM, för det stressar bara mig personligen. Så jag försöker kolla på det och sen så gör jag mitt bästa. Förbereder mig på mitt sätt. Och det bästa sättet för mig är att tänka, inte tänka så mycket på det. Utan man tar allting dag för dag. Sen när den dagen kommer, när det är VM, då får man köra 100%. Har du varit i Brasilien förut? Vi var där på Grand Slammen i Rio. 09 tror jag det var. Och det var ett väldigt fantastiskt land. Ja. Du missade ju oturligt nog OS i London tack vare en hamstringsskada. Men du är tillbaka med besked. Det här året har du visat gång på gång. Revanschsugen nu? Ja, alltså det är en väldigt svår fråga, för klart man vill ju placera väldigt bra, men sen så kommer det här naturligtvis skadan ju, och det är egentligen inget man kan göra då, utan det är bara rehab. Så otroligt nu kom det då precis när det inte skulle hända, och det var lite otur, men man får bita det så repet och köra vidare. Uppladdningen inför det här VM:et, hur har det känts? Har det känts bra? Ja, vi har rest runt väldigt mycket och haft många tuffa läger, och jag har genomfört alla läger och kört på bra. Nu i slutet här känner jag sig lite sliten, men nu kommer vi få lite vila efter det här läget. Har du någon som du ser som din huvudmotståndare, den här skalpen som du verkligen, den där vill jag sätta? Alla är så duktiga, så det finns några stycken man vill slå. Vissa har man redan slagit och vissa har man förlorat mot. Men en väldigt duktig tjeck som jag gärna vill slå. Han är väldigt duktig, Klipp Alek då. Men ja, får vi säga han. Vad är dina styrkor i din judo? Nej, men jag tror det är, jag har en ganska lång räckvidd och ganska lång. Och därför kan jag utnyttja mina grejer som jag är duktig på, liksom. Jag tror det är ganska bra. Sen kombinerat på att jag är ganska svårkastad och kan kasta från många håll och kanter, så kan det väl vara, det är nu mina styrkor. Du har ju en bror också, Robin, som också kör judo. Har det varit en bra sporr genom åren, alltså när ni var yngre, att det bara två som... Ja, jag tror jag har hjälpt honom ganska bra, för han har liksom sett upp till mig och liksom ville träna hårdare och så. Och sen är det alltid skönt på det, så att man har en bror att man kan gå och vända sig till och prata om det någonting, och som liksom förstår en ändå familj. Så han har känt mig längst av alla, så för mig är det jättebra. Sen älskar jag när han gör resultat, han är väldigt duktig och målbeveten, så det är grymt kul att ha en bror. Jobbar du eller jobbar du? För tillfället så jobbar jag lite olika jobb. Och plugget, jag har funderat på, och det kommer komma. En vardag för dig, är det svårt att få ihop med den mängd träning som vi lägger ner? Ja, det är lite olika, för nu på sommaren har jag jobbar normalt på en skola. Och då har det fungerat, för jag tränar väldigt tidigt på morgonen. Går ut till jobbet på skolan. Och sen när skolan slutar åker jag till Smith och tränar. Men nu på sommaren har jag haft, jag har inte varit på någon skola. Och då har jag haft lite vaktjobb. Och det har fungerat väldigt bra. Sen har jag varit borta så mycket så att då hinner man knappt bara ha något jobb.